Hej, jag heter Emil Levin och är klimat- och energistrateg på Länsstyrelsen i Skåne. Jag ska prata lite om två kartläggningar som jag och några till har genomfört i Skåne och i Västra Götaland. Där vi kollat intresset för samordnad varudistribution i de här kommunerna. Och det började typ 2016. När vi på Länsstyrelsen i Skåne fick upp ögonen för Ystad och Tomelilla och Simrishamn som ju tidigare då dragit igång med samordnad varudistribution och fått väldigt fina resultat. Och då ville vi se om vi kunde plocka upp den modellen och sprida den till, till fler kommuner. Och då började vi med en kartläggning för att se vad intresset var. Också då svårigheter för de här kommunerna och vad som skulle krävas för att komma vidare. Och så här såg det ut då 2016. Att det fanns 5 skånska kommuner som hade infört samordnad varudistribution. Utöver Österlen så var det Ängelholm och Kristianstad. Ett par kommuner hade beslut om införande sedan tidigare men inte kommit vidare. 5 hade ett beslut om att utreda frågan, men inte heller kommit igång. Och sen i 14 kommuner så hade man diskuterat frågan, men sen liksom inte kommit längre än så. Ja, och det vi såg då när vi gjorde den här kartläggningen 2016, det var att 5 kommuner hade infört samordnad varudistribution utöver kommunerna på Österlen så var det Ängelholm och Kristianstad. Sen fanns det ett par kommuner som hade beslutat om att införa samordnad varudistribution men inte kommit längre. 5 som hade ett beslut om utredning och inte kommit igång. Och 14 kommuner där frågan hade diskuterats och var aktuell men längre hade man inte kommit heller. Och så ett gäng 7 då så hade inte frågan varit uppe. Men i alla fall så att en klar majoritet av kommunerna så fanns det ett intresse. Vi frågade också om då vilka drivkrafter som låg bakom det här intresset. Och så som Olof Moen har varit inne på så var det miljö, alltså minskade utsläpp som var den vanligaste drivkraften så att säga, den som flest kommuner angav. Och det här med att få in mer närproducerad mat, fler lokala producenter kom på andra plats. Och sen sånt som då bättre arbetsmiljö, alltså service med att kunna planera transporterna och så var också en fråga eller en drivkraft för några av kommunerna. Och så som vi är inne på i andra delar av de här workshopparna då, så är det svårt för mindre kommuner att införa samordnad varudistribution på egen hand. Och att man behöver för det mesta gå samman i kluster. Och då är det också enklast och rimligast att utgå från de upphandlingssamarbeten som redan finns. Så vi kollade på det och såg att de allra flesta av kommunerna i Skåne ingick i någon typ av upphandlingssamarbete med andra grannkommuner. Och då i 23 kommuner ingick i ett upphandlingssamarbete som sträcktes över både livsmedel och andra varor. Så att det är väldigt vanligt och då ville se detta för att det var en förutsättning. Det angav förutsättningarna för att fler kommuner skulle införa samordnad varudistribution. Och utifrån den här kartläggningen gick vi sedan vidare och skapade de här workshopparna som det här är. Som vi då körde i 2 omgångar för skånska kommuner 2017 och 2018. Och som vi sedan har plockat upp i det här nationella centrumet, det som vi driver här. Och i det nationella centrumet så har vi fokus på bland annat Västra Götaland. Och 2019 så gjorde vi då en motsvarande kartläggning där. Det vi såg då det var att det fanns 2 kommuner som under 2019 kom igång med samordnad varudistribution. Borås och Mariestad.
som var i Falköping som hade varit igång tidigare men lagt ner. Om den här kartan, om ni som kan ett Västra Götaland tycker kartan ser konstig ut, så är det för att den inte förstår att Vänern ligger där. Så i norr. Sen då fanns det några till kommuner som hade beslutat om att utreda frågan. Och kanske hade utrett den tidigare också. Och sen en majoritet där frågan var aktuell, där man hade diskuterat den men inte kommit längre. Vi frågade om drivkrafter här också, precis som i Skåne. Och resultatet är ungefär detsamma. Miljö och närodlat kom i topp. Det är det flest kommuner anger som en drivkraft. Trafiksäkerhet har seglat upp. Så den var inte aktuell. Vi frågade nog inte efter den i Skåne till och med. Men det är många som tycker den är kanske inte den starkaste, men ändå en drivkraft. En vanlig drivkraft. Arbetsmiljö och kostnadsbesparingar kom också, angavs också av kommuner här. Vi tittar också på upphandlingssamarbeten i Västra Götaland. Och det ser ut ungefär som i Skåne då, att de allra flesta ingår i någon typ av upphandlingssamarbete. Det här är ett försök till en karta. Gränserna är lite suddiga beroende på vad det är för varugrupper över tid och sådär. Vissa är med ibland, vissa kommuner är med ibland och inte alltid och så vidare. Men på ett ungefär ser upphandlingsklustren ut så här. Så det här är också en utgångspunkt att jobba vidare med då för kommuner som vill införa samordnad varudistribution. Att jobba med dem man redan har ett djupt samarbete med. Vi tittade också på varuleverantörerna. Det här är då vilka varuleverantörer de olika kommunerna har. Och det här är för livsmedel. Och till vänster så ser vi då antal kommuner som har som hade avtal med de olika leverantörerna. Och de vanligaste leverantörerna man hade avtal med var Grönsakshuset och Menigo. Så, och sen till höger så är det då kommun, där vi har lagt ihop invånarantalet i kommunerna som har avtal med de här grossisterna. Och då är det Grönsakshuset och Martin och Servera som hamnar i topp, som då alltså levererar till sammanlagt till kommuner med sammanlagt flest invånare i Västra Götaland. Så att det finns några som dominerar, men jag ska säga det att det här säger inte någonting om storleken på alltså hur mycket varor man köper från de olika leverantörerna, och det är ju grossisterna och mejeriet och så grönsaksleverantörerna som man köper mest av. Fiskleverantörerna är inte samma volymer. Och också svansen här på de här diagrammen är väldigt lång. Det fanns många fler leverantörer som levererar till få eller enstaka kommuner. Men det är ändå lite intressant då, i och med att det är många av kommunerna ju som anger att man vill jobba med att få in fler lokala producenter. Och kan också säga läget såg i stort sett likadant ut i Skåne när vi tittade där 2016. Slutsatser då, det är ju att det är en aktuell fråga, har varit och är en aktuell fråga i många kommuner. Men att det finns hinder då för att man ska ta sig vidare. Många tycker man då är en för liten kommun, man kan inte driva frågan själv. Och det är ofta helt sant att man behöver gå ihop i samarbeten. Man tycker också ofta att vinsterna är osäkra. Och det är ju det vi har försökt jobba med här i Nationellt centrum, att standardisera, mäta. Det handlar mycket om digitala system för uppföljning och så. Så att det är någonting vi har jobbat med och jobbar vidare med. För den som vill titta vidare, så läsa vidare, så finns det de här två kartläggningarna. Vi länkar till dem här vid videon för er som tittar på det här digitalt. Ja, det var det för mig. Tack så mycket.